Ja. Hej. Och välkommen till din allra första pianolektion. Jag vet att jag inte syns i bild, men det spelar ingen roll. Utan det viktiga är det som händer här. Okej. Vi ska börja med att hitta en ton. Och då börjar jag med att titta på de svarta. 3, 2, 3, 2, 3, 2. De är grupperade 3, 2, 3, 2, 3, 2. Så. Men det är inte de vi ska spela på, utan vi ska spela på en som ligger till vänster om två svarta. Där har du två svarta. Och så där. Där har vi tonen C. Och då är det ju här också tonen C. Och här två svarta. Och till vänster. Och till och med här. Två svarta. Och till vänster om två svarta. Där har vi tonen C. Där är ett C. Där är ett annat C. Och där är ett annat C. Och där är ett annat C. Alla de där är tonen C. Men de är ju olika. De låter väldigt lika. Om jag trycker ner alla fyra samtidigt så låter det väldigt lika. Och det ska det göra. Det här är ett C som är lite mörkt. Det här är ett C som är lite ljusare. Det här är ett C som är ännu ljusare. Och det här är ett C som är jätteljust. C, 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 C. C, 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 C. Tonen C. Okej, då kan vi det. Tonen C ligger till vänster om två svarta. Var som helst, nu är jag utanför bild kanske. C, D, E, F, G. Följer alltså alfabetet. Vanliga alfabetet. Från C till D, till E, till F, till G. Och då hörs det att det går mot ljusare toner. Och det gör det när man spelar åt det hållet. Och om man spelar åt andra hållet. G, F, E, D, C. Då går det mot mörkare toner. Så pianot är alltså gjort så att det är ljusare toner åt det hållet och mörkare toner åt det hållet. Och det är de här fem tonerna vi ska lära oss först på första lektionen. Okej? Och det är 1, 2, 3, 4, 5 toner. Och du har fem fingrar. Då vill jag att du lägger handen så att du känner alla knapparna här då. Knapparna heter det nu för tiden på dator och sånt där. Men på piano heter det tangenter. De här fem tangenterna. Med tummen på C. Pekfingret på D. Långfingret på E. Ringfingret på F
och lillfingret på G. De fem. Tryck ner alla samtidigt. Släpp upp, men behåll kontakten. Och så spelar du C, D, E, F, G. En gång till. C, D, E, F, G. Sen kan du prova och spela studsigt. C, D, E, F, G. Men samma fingrar. C, D, E, F, G. Ett nytt finger för varje ton. Första fingret, tummen, pek, lång, ring och lill. Och så åt andra hållet. Lill, ring, lång, pek, tumme. Då har du en liten... Jag måste flytta lite. Då har du en liten pianoövning. Alltså... C, D, E, F, G. D, F, E, D, C. Och här kan du pausa och öva på det. Alltså öva på att alla fingrarna är med och spelar. Och tummen är ju lite kort. Men det är tillåtet att gå in mellan de svarta. Det går att spela ända här inne. Här, allra längst in, här är lite trögt, men här går det hur bra som helst. Så, sen gör du samma sak med vänster. Med vänster hand. Alltså jag börjar ju med höger hand, goddaghanden. Sen tar vi vänster hand, gör samma sak. C, D, E, F, G. Och då blir det lillfingret som startar där. Och så ringfingret och långfingret och pekfingret och tummen. C, D, E, F, G. Och baklänges G, F, E, D, C. Okej. Okay. Då övar du. Då kan du pausa här och öva på. Så. Ta paus. Och kom tillbaks. Och nu har du kommit tillbaks. Då ska vi göra en övning på det här. Då ska vi ta. Vi har ju de här fem. På de här fem. C, D, F, G. C, D, F, G. Och då tar vi båda tummarna. Och så tar vi båda pekfingrarna. Och så båda långfingrarna. Och båda ringfingrarna och båda lillfingrarna. Och så åt andra hållet, båda lillfingrarna, båda ringfingrarna, båda lång, båda pek och båda tum. Då får vi en övning som låter så här. Kan du stänga av mig och öva på fem fingers
övning. Okej? Och nu har du kommit tillbaks. Då ska vi göra en femfingersövning som är så här. Att du bestämmer i vilken ordning de här tonerna ska spelas. Då kan du ta ett papper och så skriver du alltså C, D, E, F, G är tonerna. C, D, E, F, G. Och så skriver du dem i en annan ordning. Alltså kanske C, E, F, D, G. Och så spelar du som du har skrivit. C, E, F, D, G. Så gör du samma med vänster. C, E, F, D, G. Och så skriver du en ny. Och så gör du den. Och så skriver du en ny. Och så skriver du en ny. Olika. Du uppfinner olika kombinationer med de här fem tonerna. Du kanske skriver F, D, E, G, C. Och då gör du med vänster också. F, D. Uppfinn övningar åt dig själv. Stäng av. Och kom tillbaks. Ja. Nu är du tillbaks. Då ska vi spela en liten melodi som innehåller de här tre tonerna. C, D och E. Och den går så här. Då kanske du hörde att vissa toner så stannar jag kvar lite längre. Och det har, då måste vi ta det här med takt. Och det är ju så då att den här går i fyrtakt. Man kallar det. Nu är jag lite frestad. Jag gör det. Jag trycker på den här knappen. Här hör man takten. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Om. Ja. Det är alltså takt. Man känner den här 1, 2, 3. Och om vi ska spela det här tillsammans, då måste ju vi hålla samma takt, samma hastighet. Jag spelar den en gång nu och så räknar jag liksom de här taktslagen, de här trumslagen som kommer på 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okej? Okay? Jag räknar till fyra först. Ja, det glömde jag. När man räknar så kan man inte säga fyra. För då blir det ju blir två stavelser. Va? En, två, tre, fyra. Då tappar man takten. Utan man måste säga en, två, tre, fyra. Okej? Okay? En, två, tre, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jag sullar lite grann, det blev lite svårt att göra det här samtidigt.
Okej. Men då kan du stanna och så kan du öva på den här lilla melodin som går så här då. Så. Stoppa och öva och kom tillbaks. Okej, är du tillbaks? Då ska vi titta på vad vänsterhanden kan göra. Vänsterhanden ska spela ett C med lillfingret och ett G med tummen. Och det blir då så här. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Slut. Okej, då kan du stänga av mig igen och komma tillbaks när du har övat på vad vänsterhanden ska göra. Okej, är du tillbaks? Så ska vi titta hur man sätter ihop det här då med både höger och vänster. Höger ska spela 1, 2, 3, 4. Och vänster ska spela 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och tillsammans så blir det så här då. 1, 2, 3, 4. Okej, då ska vi prova att spela det här tillsammans. Och då måste vi vara med, både jag och du, och räkna väldigt tydligt till 4. Och så spela lika fort som vi har räknat. Är du med? Ja. 1, 2, 3, 4. Bra. Då ska vi ta och trixa till det lite grann. Det finns ju massor med knappar här. Och du har säkert en liknande som jag har. Den här kanske är lite dyrare. Men inte mycket. Den här är väldigt enkel maskin. Men det finns massor med knappar. Och jag lovar, du kan trycka på vilken knapp som helst. Och det kan bli hur knasigt som helst. Vi provar. Oj, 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 oj. Nu har jag tryckt på alla knappar som finns snart. Och då blev det jättekonstigt. Då stänger jag av. Och så sätter jag på. Och då är den tillbaks. Vanligt pianoljud igen. Och
Nu. Nu ska vi spela tillsammans. Med lite komp. Jag undrar hur det här funkar nu då. Man måste... Nu blev jag osäker. Nej, men det är nog bara så, va? Ja, det är så, ja. Okej, okay. Då ska vi spela tillsammans. Med lite hjälp av den här maskinen. Okej. Okay. Då startar jag trummorna. Och sen räknar vi in. Och sen spelar vi. Är du med? Känner du takten? 1, 2, 3, 4, 1. Nu. 1, 2, 3, 4. Bara att tacka och bocka och för applåderna. Eller hur? Mm. Bra jobbat! Det här var lektion 1. Och jag kommer att visa dig mera på lektion 2. Nya enkla låtar och mera av hur man kan använda alla knappar. Men det kommer på lektion 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller när det kommer. Det får vi se. Tack för idag. Det här var ju kul. Eller hur?